morgonvärlden. Här har vi en tjej som nu officiellt har bytt upp till storlek 62. Jag tänkte att jag ska faktiskt packa ur. Oj, vad stökigt där. Jag ska flytta om nu. Nu är det dags att flytta upp storlek 62 och flytta ut storlek 56. Och planen idag är faktiskt att vi ska åka in till Sundbybergs centrum för att jag måste köpa ett ytterplagg till henne i storlek 62. Eller så här, en flis eller någonting. För att nu när hon ligger i vagnen, när hon föddes så hade hon ju de här teddydräkterna. Men nu är det ju för varmt för det. Så nu när hon ligger i vagnen så har ju hon bara en sån här teddy. Ja, men det är ju typ en flis. Ni vet, en vanlig så här med huva med små öron på typ. Och det tycker jag är lagom. Men nu börjar hon som sagt, hon växer. Prosit. Hon växer så det knakar den här lilla. Så att det är dags för en flis i storlek 62. Så nu har jag fixat mig. Jag ska sätta upp håret sen. Och för sen så ska jag ha en så här windbreaker. En tunn jacka ifrån märket I Stay. Som jag, ja, ni kommer få se det sen. Men nu är en tvättmaskin klar. Och den här lilla bönan. Ja, ni ser ju. Så jag tänker att, för nu har hon sovit i kanske en halvtimme. Så jag tänker att hon får sova till hon vaknar. Hon brukar somna om så här på förmiddagen efter att vi har gått upp och så. Men då kommer hon vara hungrig när hon vaknar. Så jag tänker att jag hänger tvätten, väntar till hon vaknar. Så hon får äta. Och sen så drar vi. Jag fick sms också om att mitt paket har kommit. Jag har beställt från H&M, så då ska vi packa upp det. Men då tänkte jag att det tar jag på väg tillbaka. Alltså det bästa med typ såna här coronatider. Okej, nej, nu ska jag inte låta positiv. Inte det bästa, men det är inga folk ute typ. Jag står helt ensam nu och väntar på bussen. Det brukar alltid vara någon här och på andra sidan som går åt andra hållet. Det är helt tomt nu. Zombie-apokalyps. Det är inte jävlar på bussen heller. Jag var inne på Lindex och jag var inne på H&M. Men alltså inte en enda helt vanlig så här teddyflis. Nu blåser lite, ni kanske inte hör vad jag säger. Men alltså inte en enda fliströja. Någonstans, det fanns en på Lindex. Men bara i storlek 86 typ. Så jag tänkte jag ska gå upp lite här upp mot Sturegatan och sånt och kolla om det kanske finns någon. Ja men ni vet, någon sån här, inte en vanlig klädaffär utan kanske någon second hand eller någonting, vem vet. Så jag går upp där och kikar. Nej. Hemma igen och jag har till och med ätit och bytt om till så här lite mjukiskläder och sånt. Men jag ska visa er vad jag hittade nere på stan. För det första så var jag inne på Lindex och på H&M för att leta efter vanlig fleece. Det berättade jag ju, bara en sån här teddy fleece som hon kan ha när hon ligger i vagnen. Men det fanns inte. Alltså det enda som finns, det är såna här hela dräkter med, ni vet, med byxor också, sån här teddy dräkt liksom. Men det är ju för varmt för er nu. Alltså det är ju vår. Men inne på Lindex i alla fall, eftersom det är dags att byta upp storlek nu, så köpte jag mer strumpor i en storlek upp. Alltså inte i den minsta storleken. Plus att hon har så himla långa fötter. Så att hon kunde inte ens ha de här minsta strumporna. Det tror jag att jag sa i en annan video. De här minsta babystrumporna liksom. Nyfödd strumporna. De kunde inte hon ha ens ifrån början. För att hon hade så långa fötter. Så lite större strumpor. Och sen så tog jag en sån här enfärgad smutsrosa, bara body. Och det här är ju nu alltså i 62. Och tro inte att jag shoppar bara för att shoppa. Alltså för att jag behövde komplettera med saker i 62 faktiskt. Och sen så köpte jag en t-shirt body. Eftersom t-shirt bodys har de ju under allting med långärmat. Jag gick faktiskt till Myrorna.
Och där hittade jag en fleece. Dock i storlek 68. Men jag får väl kavla upp ärmarna så länge, för att den är lång gör ju ingenting. 35 spänn. Titta, det är din nya fleece. Och då när jag var inne på myrorna, då fastnade jag lite grann och började kolla på porslin och sånt här. Jag köpte nya vardagsglas, alltså dricksglas. För så här är det ju. Hur är du? Om man inte är en sån person som tycker om att lägga mycket pengar på porslin, så är det ju Ikea som man åker till. Och jag har liksom tänkt att fy fan vad tråkigt att ha glas som typ alla andra har. Så här Ikea-glas. Så hittar jag de här. Kolla. Hur fina. 10 kronor styck. Och jag köpte 6 stycken, för det fanns 6 stycken. Mycket roligare att ha, istället för att, ja men att alla har så här Ikea-glas liksom. Nu ska vi se vad som fanns i H&M-påsen. Aha. Jag köpte en sån här lätt dunjacka. Åh, perfekt. Oh my god. Jag måste testa direkt. Fan hörni, den här måste jag nog skicka tillbaka. För det första så gillade jag inte att det var knappar. För att det tar ju lång tid att knäppa det. För annars när jag sträcker på mig så blir den så här tight här över bröstet. Och så åker den liksom upp här. Och jag tror att om jag tar en storlek större så kommer den inte sitta lika bra. För den var ju perfekt i längden annars och så här. Nej, den här åker tillbaka. Jag köpte en stickad tröja. Men den här var ju fin. Gud vad snygg. Alltså gud, sånt skönt material. Och perfekt längd. Och så här mys ärmar. Det här kallas för pingvinärm. Så beställde jag bara basic plagg, sån här långärmade bara. Som sitter tight. Såna här. En vit och en svart. Jag beställde till dig. Jag beställde två pack med tunna mössor i storlek 62, för hon har bara en vintermössa. Men nu ska det ju bli vårväder, då kan du inte ha såna tjocka mössor. Titta. Åh, vilka sköna. Perfekt. Två stycken t-shirt bodys, som sagt. Eftersom t-shirt bodys är jättebra att ha under alla långärmade. För ibland kan långärmade bodys bli lite tight under långärmat. Och sen var jag tvungen att komplettera med pyjamaser i storlek 62. Två pack med dragkedja. Så en sådär med jättesupp med luftballonger och en rosa. Nu ska väl jag typ ta och tvätta upp det här och så måste jag diska glasen. De vill jag använda på en gång. Men då rensar vi ur det här hörni. 56 ska ur och 62 ska in. Och jag kommer lägga ganska mycket kläder i en vit påse här. Men det är för att det är Emmys kläder som jag har fått låna till henne. Så jag ska tillbaka till henne. Då kör vi. Oj vad tomt det blev här nu. Nu är det här hennes dräglisar som ligger här som man inte börjat använda än. Och här är lite blandat mellan 68 till 74 typ. Vad roligt det ska bli nu. Nu är det bara massa kläder som hon inte har använt. Det är som att jag shoppade en helt ny garderob till henne nu ändå. Jätteroligt. Va? Nu har hon fått hoppa ner i sjalen. För att jag måste faktiskt gå ner till förrådet. Och hämta en liten flyttlåda. Så att jag kan sortera in allting. Alla bebiskläder. För jag har ju lagt undan storlek 50. Där nere också. Så jag tänkte, nu åker vi ner. Så att du har upp en liten flyttlåda. Hallå? Alltså tänk att, det här är ju liksom massa saker som jag ska ta upp sen. Det är liksom, tänk att hon ska ha den där. Det är sittdelen till vagnen. Och den här stolen ska ju upp sen. Alltså, åh. Att hon ska sitta i den här stolen liksom. Och att jag ska ens byta på vagnen.
Nej. Det är inte rimligt. Visst. Nu har jag lagt ner det som jag hade liksom kvar i garderoben där och som var rent. Och sen så har jag ju tvättat massor och här hänger det mer i 56 som ska ner. Det är massa av hennes pyjamasar, det är fler byxor, bodys. Och sen nere i källaren så har jag som sagt en till papppåse med allting i storlek 50 och mina mammakläder. Alltså jag hade... ja men typ så här fem par mamma tights, mamma byxor och det var någon t-shirt och så här. Jag måste vänta på att det där torkar och så lägger jag ner och sen så får jag gå ner med den här imorgon och lägga bara hela i allting som jag redan har papppåsen. Så jag skriver här på sidorna. Bebiskläder storlek 50 56 plus mamma, alltså mammakläder. Och där ligger du och puffar, hon åt nyss. Jag fick sån himla lust här nu att så här styra upp i skåpen och typ göra mig av med allt så här gammalt jag har från Ikea. Och åka till Myrorna, helt seriöst. Och bara köpa vinglas, så här rödvinsglas, vitvinsglas och ölglas och så här. Som ingen har. För där är det inga Ikea-grejer, det är så här gamla grejer och jättefina serviser. Jag vill typ byta ut allt mitt porslin jag har nu. Undrar om det ska bli ett mission. Och jag kommer definitivt åka dit för att köpa grejer till när jag ska fixa i ordning min balkong här ute nu i vår. Jag håller på att leta efter begagnade utemöbler till det faktiskt. Nej men hörni, det var väl den lilla vloggen. Jag tänker att jag avslutar här helt enkelt. Jag har en liten gnällig bebis som jag måste pussa på. Men tack så mycket för att ni tittade och så ses vi i min nästa video. Bye!